Stackers nöter bara borta! Pum! Ja, finns det någon misstänkt? Jag visar vägen till trädet. Vägen. Visen till träget. Träget. Jag visar vägen till trädet! Behövs inte. Ska du spana länge? Ja, så länge som det behövs. Ja. Hallå där. Stopp. Min gamla assistentmössa. Vilken fin. Ja, den är fin. Nu är den din. Mår du? Rävar äter vad som helst om de är hungriga. Oj. Finns ingen polis längre? Jag är polis. Anybody?